Reben Sövik vinner lopp 5. Han gör det med Black Emperor. Grattis. Tack så mycket för det, Mats. Det var en skön comeback. Ja, det var det verkligen. Det har varit lång väg att få honom tillbaka på banan. Så det var skönt att det kunde klaffa direkt. Vad har du varit med honom? Han blev skadad efter förra starten här för ungefär ett år sedan. Och opererade en kota och sen var han redo för comeback här i våras. Men då gjorde han illa sig i hagen dagen innan han skulle göra comeback. Så det var 4 månader till då. Mm. Du körde ju väldigt försiktigt med honom, men det löste sig ändå. Ja, men det löste sig perfekt. Jag tänkte det. Han har vetat vart man hade haft den, så har man kanske gått här och varit kvar. Men ja, han har inte startat på 13 månader och det var kanske tur att det blev som man körde ändå. Då. Det blir bra. Ja då, så det, han har inte gjort så mycket inför det här, så jag hoppas att vi ska kunna leda lite vidare. Stort grattis, Preben. Tack för det, Mats. Preben Sövik och Black Emperor vinner lopp 5.